Hallå allihop och hjärtligt välkommen till dagens webbinarium där vi ska prata om supply chain och hur du optimerar din leveranskedja. Om du har några frågor så skriv dem gärna i chatten så svarar vi på dem under webbinariets gång. Och idag har vi med oss Petter från AGR. Hej Petter! Hej Per, vad trevligt att få vara här. Ja, och du kommer från AGR. Vad är AGR och vem är Petter och vad gör ni för någonting? Ja, men jag är en affärssystemsäljare som har sålt affärssystem i 25 år och vi hade AGR som ett tillägg till det affärssystem jag jobbar med då. Och så hoppade jag över för 4 år sedan och vi arbetar med supply chain optimering. Det är inte bara planning, det är forecast och det är orderoptimering och så vidare. Men hela kedjan egentligen för att få rätt lager i rätt tid i rätt mängd helt enkelt då. Och det här är sådana utmaningar som alla inköpare på bolag sitter med och har problem med, menar du? Ja, vi ser ju det. Man har sina affärssystem, man har BI-system, man har olika planeringssystem och så vidare. Och vi knyter ihop hela den här kedjan. Så vi jobbar ifrån forecasting till planering till orderläggning och vi automatiserar väldigt mycket så att vi tar bort mycket onödigt jobb. Så att inköpare och påfyllare och så vidare kan verkligen vara inköpare och påfyllare så att man kan fokusera på lägga mycket av sin tid på rätt saker helt enkelt. Okej, vad är det för andra fördelar det har med AGR då? Ja, i och med att vi har något som vi kallar för demand plan, där vi börjar, där har vi forecasting algoritmer och så vidare som hjälper till och stödjer då att man jobbar med demand plan, men då får man ihop sälj och marknad med inköp så man kontinuerligt jobbar med en gemensam plan och jobbar med samma siffror och så följer man upp det här också och utifrån det här så köper då inköparna in då. Och i och med att vi parameterstyr det här så får inköparna färdiga orderförslag, man kan arbeta med dem och sen följer vi också upp med det vi kallar för MBE, Management by Exception, så att vi fokuserar på avvikelser. Så om systemet inte skriker till då kan man känna sig lugn och vi tar bort mycket stress ifrån de här stackars inköparna. Just det. Så ert system hjälper inköparna med att automatisera hela deras inköp. Vad jag förstår också så får man ett bättre lagervärde och det höjer servicegraden. Hur går det där till? Ja, det är ju sådär att om man vill ha väldigt hög servicegrad så det är ju egentligen inga problem. Det är ju bara att köpa jättemycket i lager, men då står vi med lager då som vi ska bli av med på något sätt och det kostar mycket pengar då. Så bland annat det vi hjälper till med då det är ju att man dels säkerhetslagerberäkningar att vi hela tiden kontinuerligt håller uppdaterat hur mycket säkerhetslager behöver man egentligen. Det här känner systemet hur mycket en artikel svänger och så vidare, vilket kan variera också olika perioder på året och så vidare. Sen har vi också analysverktyg för att du har rätt balans i ditt sortiment så att de viktiga produkterna verkligen har hög servicegrad och de mindre viktiga produkterna att de behöver man inte ha på lager hela tiden i alla lägen. Och till och med så att man kanske ska fundera på vissa artiklar om man ska ha som skaffevaror då eller köpa in dem mot order istället då. Just det. Det är bland annat det som vi hjälper till med dem. Men framförallt så tar vi bort väldigt mycket onödigt jobb så att man verkligen kan jobba med när systemet säger att här har du potentiella problem. Här har du ordrar som inte är bekräftade. Här har du en risk of stockout. Och så här har du en high uncertainty och så vidare. Så där ska man lägga sin tid då. Just det. Vad jag förstår så skiljer sig också strategin mellan olika typer av företag. Vilka artiklar man hanterar. Det kan vara kollektioner eller säsongsvaror och sådana saker. Hanterar ni det också? Ja, säsongsvaror hanterar vi absolut. Känner av säsongssvängningar och så vidare. Här kommer många beräkningar in. Men jag kan säga att alla företag har egentligen 3 kategorier av artiklar. Man har de som snurrar och går år efter år. Sen hur mycket man har, hur stor andel det är, det varierar. Sen har vi andra änden, de som är one-off, de gör vi bara en gång.
Och sen har vi de mitt emellan, de snurrar och går, men man behöver lägga sin hand på det för att utifrån marknad och sälj och så vidare så kan man välja att aktivera och satsa på vissa områden och så vidare. Och då behöver man ett bra planeringsverktyg så man enkelt kan hålla den här rullande planen uppdaterad då. Just det. Det som har varit ganska mycket på tapeten den sista tiden är också med ledtider och leveranskedjor och brist på tillgång och sådana saker. Hur kan ert system hjälpa till med de bitarna? Ja, här handlar det mycket om att då kunna enkelt och snabbt uppdatera sin plan både på inköpssidan och på sin behovssidan då, så att säga. Och här kommer det in att det är att man har en bra, vi kallar det för planner då, så att jag snabbt kan gå in och justera de här planerna och ha överblick och kontroll även när det är snabba förändringar. Sen har du andra saker som man kan göra också. Det är ju att man talar om för systemet att nu har tanken kört på grund där eller vad det nu kan vara, får inte tag i vissa komponenter och så vidare. Då kan man snabbt säga till då systemet att på de här leverantörerna och på de här artiklarna lägg till extra ledtid. Så att vi kan räkna med det och vi kan börja beställa tidigare då. När vi vet att det är osäkerhet i ledtider och så vidare. Just det. Jag vet ju också när man pratar supply chain så att det finns några bufferteffekter mellan från man har beställt ledtidens grejer kommer på lager. Sen kanske de ska gå in i en produktion och sen så blir de liggande som färdigvaror på lager. Eller om man är inom distribution så kanske de ligger i butikslager därefter efter man skeppar för centrallager. Men vad jag förstår på er lösning så vill ni ha behovet så nära själva förbrukningen som möjligt. För att slippa just de här buffertgrejerna. Ja, man kan säga så här att vi forecastar och planerar utifrån där varan ska vara eller var varan ska säljas då. Planen bygger på det och forecasting bygger på det. Sen aggregerar man upp. Men sen vill man ju, för en retailer till exempel, så vill man ju ha så mycket kvar centralt som möjligt och fylla på där det behövs så att säga. Sen vill man faktiskt överstyra det ibland och det kan vara till exempel att det är billiga små artiklar. Så att när man väl fyller på en butik eller vad det nu kan vara så är det lika bra att fylla på mycket med en gång. Och då kan man ställa till exempel att ja, men när jag väl fyller på så fyll på så att det räcker i 30 dagar eller 60 dagar eller vad det nu kan vara. Då. Och här kan vi styra det här ner på varje artikel. Återigen, hantera undantagen, ha en generell regel och så går man in och så styr man på undantagen. Och samma sak gäller då om man planerar produktion, att du har vissa förbrukningsartiklar som man har i ganska stora volymer av som är billiga att köpa in men du köper stora volymer och så kanske du har dyra komponenter som du köper in per projekt eller per order eller någonting sånt där då. Ja, precis. Ja, exakt. Och här räknar systemet baklänges. Man kan sätta, man har ledtid från produktion till att det blir ska säljas eller ligga på ett lager till försäljning eller ut till kund. Vi lägger ledtider på själva bommarna, alltså för produktionen. Och sen har vi givetvis ledtid på komponenterna in då så att säga. Då räknar systemet baklänges. Och här kan vi också ta hänsyn till, vi kan se också att vi har om vi planerar för en försäljning så kan vi se att nu har vi brist på kapacitet till exempel. Att vi kommer inte kunna hålla den här försäljningen. Just det. Så man tittar också på säljartikeln och dess ingående komponenter. Så när man ser att just den här artikeln börjar sälja ganska mycket så vet vi vilka komponenter som ingår i den och så kan vi då beställa rätt komponenter till de här produktionerna som vi behöver göra. Korrekt. Jajamän. Och där kan vi då klassa att vissa saker är okej att bygga lager på, andra är kanske dyrare, skrymmande och så vidare. Då bygger vi inte lika stora lager på dem. Just det. Skulle du kunna visa lite grann hur det ser ut i AGR? Ja, men det skulle jag kunna göra här. Ska vi se. Nu är det ju så här att vi har hållit på med det här sedan 98. Det finns väldigt mycket som jag skulle kunna visa och prata om. Men nu är ju tanken här att ni ska få en liten inblick i de stora delarna då. Och det ni ser på skärmen nu, jag hoppas att den syns. Jajamensan.
Super. Det här är vår dashboard. Och här är ju tanken då att när man loggar in på morgonen som inköpare så ska man direkt få en signal om att här ska jag ta tag i saker och ting. Det kan vara, vi har de här avvikelserapporterna, MBE, Management by Exception. Till exempel, urgent order required. Jag måste göra någonting. Nu har jag ju demosystemet här, 658 artiklar. Så jag måste göra någonting med de här. Annars så riskerar jag att gå out of stock. Jag kan klicka på den där. Jag kan gå in och titta i systemet här och se. Vi kan se här den första artikeln kan vi titta på. Här kan vi se historiken, försäljningshistorik. Vi kan se hur lagret utvecklas. Vi ser forecasten framåt och så vidare. Och den varnar här då, risk of stockout. Och kan jag tala den till och med om då att varför är det risk of stockout? Jo, vi ser att det finns 28 dagar kvar i lager. Men din ledtid är 35. Så här börjar det vara risk of stockout. Så här bör du göra någonting då. Så här kan man gå igenom sina artiklar. Man kan markera dem man vill köpa in. Klicka på en knapp så har jag skapat en inköpsorder då. Eller en påfyllnadsorder. Och de här algoritmerna som vi såg där nere, de är anpassade. Det finns olika algoritmer för olika typer av beteenden då på olika artiklar vad jag förstår. Absolut. Vi kan titta på en annan. Recent high demand kan man titta på för att man ser att oj, nu drar det iväg här. Vad ska vi göra åt det? Och de här algoritmerna, det är alla de algoritmer som används idag för forecasting. Och den systemet väljer själv rätt algoritm. Och förändras mönstret så byter den automatiskt algoritm. Och den ser också hur mycket artikeln svänger och därmed så räknar den ut också för den här orderperioden som jag beställer för. Hur mycket måste jag lägga på i säkerhetslager för att täcka eventuell risk då att vara out of stock. Och det styrs av den önskade servicegraden man vill ha då. Just det. Så det här uppe till vänster här, det är ju vad ska jag agera på just nu här. Det kan vara också till exempel, jag har inte fått bekräftelse på ordrar. Det kan vara move in som vi kallar det. Det är att ordrar som jag har lagt men jag ska försöka få delleverans och så vidare. Och så vill jag se hur lagret mår. Aktiv stock, dead stock, new items in stock. Kan klicka på de här och gå vidare in till rapporten. Jag kan se det på antal, jag kan se det på value. High forecast uncertainty. Vi har artiklar då, delar vi in i om de är viktiga eller om de är medium eller low importance. Så har vi 16 artiklar low importance som har high forecast uncertainty. Overstock, vi börjar bygga lager här nu på olika typer av artiklar då. Risk of stockout, likadant kan jag se här. Stora skillnader här också. I vissa artiklar nämnde du det är ju sådana never out of stock som liksom kontinuerligt rullar på. Men sen kommer det ju trender och kampanjer och sådana här saker som man måste agera på också i sin planering. Ja, och då har vi, jag har gjort som tv-kocken här, jag har en färdig flik här. Här har vi våran planner. Och i den här planen så den är väldigt flexibel. Man gör sina egna vyer kan man säga beroende på utifrån vad man jobbar med då. Men här kan jag då se till exempel den här Supreme golfkart, kartgolf, någon väska här. Vad sålde jag i fjol? Vad säger forecasten? Vad ska jag planera för nu då framåt här? Och här kan jag då lägga in till exempel i att ja, men vi ska köra en promotion och planera för den 300 stycken i december. Då kommer jag att köpa in mot 402 stycken. Och här kan jag lägga upp egna vyer. Jag följer alla produkter som har promotions separat och så vidare. Och så kan jag givetvis gå tillbaka och titta i fjol. Hur gick promotionsen i fjol och så vidare. Så i den här planen, det här man jobbar hela tiden rullande. Man kan filtrera ut olika artikelgrupper. Man kan titta på olika länder. Man kan ha olika försäljningskanaler. Många wholesalers har en egen e-handel också. Så planerar e-handeln separat. Men allting aggregeras upp till en gemensam plan.
Och har jag kunder som är ute, eller säljare som är ute och träffar vissa nyckelkunder, då kan jag planera de här nyckelkunderna också. Men allting aggregeras upp centralt till centralt inköp då. Och jag har förstått att får man in nya artiklar som är liknande tidigare artiklar så kan man ärva den karaktäristiken på historia då, hur man har köpt den här eller sålt den här artikeln då. Ja, man kan säga att den här golfklubban är lik den här golfklubban om det nu är golfklubbor. Jag tror att den kan sälja 10% bättre eller 20% bättre. Jag kan skala där också. Är det en ersättningsartikel så kan jag koppla lager också så att den börjar köpa in den nya artikeln när den gamla tar slut och inte före utan den tajmar det så att säga. Så då har vi alltså en genererad forecast baserad på algoritmer från historiken. Hur mycket historik måste man ha för att få vettig data? 24 månader och det är för att man ska känna av säsongsvariationer. Säg att du har någonting som går upp badbyxor och säljs som 17 på sommaren, men sen går det ju ner och då ska inte systemet tro att den dör. Men har vi då 24 månader då ser vi att den kommer igen och då kan den dessutom se trenderna på de här artiklarna. Och har man passat på att byta affärssystem så kan man läsa in data från tidigare system också, eller? Jajamän, och vi kan läsa från flera system. Vi kan läsa från PIM-system och något datalager och så där också. Byter man affärssystem så har vi kunder som har kört in det här systemet först för att då har vi all historik. Och sen så kopplar man in det nya systemet och då byter vi bara plugg så att säga, eller kontakt då, till det nya. Ja. Så att när man har lagt in sina egna promotion och säljplaner och allt sånt här och systemet då har kalkylerat så då skapas inköpen. Var står någonstans? Ja, har vi en kalender som vi talar om då att vi köper det här varje vecka, varje månad eller fyller på eller vad det nu kan vara. Så att, och systemet räknar om allting till days cover on hand. Hur många dagar har jag i lager? Och den vet då nästa gång jag kan beställa och den vet ledtiden. Så då kommer den att skapa då färdiga orderförslag som ligger färdigberäknade när man kommer på morgonen. Och då tittar vi här då, så tittar jag på hur det ser ut när det kommer de här. Då kan jag till exempel sortera det här per leverantör om jag vill det eller per ansvarig och så vidare. Och här kan vi se då Just for Golf, om vi nu var inne på det, så kan vi se här då. Behöver jag köpa någon jag ser inte riktigt vad det är. Det är en headcover är det. Jag kan se historiken, jag kan se hur länge det här inköpsförslaget räcker och så vidare. Och här kan jag då jobba med det här och förändra det här. Och här kan vi då jobba med minimiorderkvantiteter, minimiordervärde, fylla containrar och så vidare. Och när jag är nöjd med det här och säger okej och godkänner det här, då går det in i affärssystemet. Så lever ordern där. Och vad jag förstår också då när man har de här kanske container man beställer från Asien där man har långa ledtider så kan man också köpa upp lite mer av det som är på väg att hålla på att ta slut för fylla containern och sådana saker också. Ja, precis. Så då, det här är ganska tacksamt för att när man då ska komma upp till det här minimiorderkvantiteten eller fylla containern eller minimiordervärdet så är det lätt att man tittar på de artiklar som man redan har på order. Men det här systemet det tittar på alla artiklar. Och så tittar den framåt i den här planen och så kan den hitta andra artiklar som den ska fylla på med. Och tanken med det här det är ju att man ska teoretiskt i alla fall gå slut samtidigt då. På de här artiklarna som man beställer då. Så att systemet kalkylerar själv och man får avvikelser. Är det någon slags rapporter man tar ut i systemet då eller? Ja, precis. Vi kan gå in och kika här på vad det finns för rapporter. Vi kommer med ett ganska stort antal rapporter, men de här anpassar man efter sitt eget behov, just det man jobbar med. Men vi rekommenderar att man har dem i dagliga rapporter, veckorapporter, månadsrapporter, analysrapporter och lite övrigt då. Men de här rapporterna, det kan ju vara då Urgent Order Required till exempel, alltså risk of stockout, move in, inköp som jag har lagt med, jag behöver ta hem dem tidigare och det här ser ju systemet hela tiden så den varnar dig så du ser det när du kommer. Och de här rapporterna ska ju vara 0 då helst, att det inte är några varningar. Det kan också vara fast demand, alltså
vi säljer på bra här. Det är ingen risk att stocka det än, men det drar iväg. Så det behöver vi titta på. High forecast uncertainty till exempel. Eller low demand, där vi börjar bygga lager, börjar bygga överlager. Det kan också vara sådana saker som MOQ, higher than 6 months, ett exempel här då. Men alltså jag hade en bra deal med min leverantör. Men så jag börjar sälja lite sämre och jag har en MOQ som tvingar mig att köpa så att det räcker väldigt länge. Vilka är de artiklarna? Hur kan jag få fram dem lite snabbt? Ja, det finns massor. Det kan vara ABC-rapporten till exempel. Har jag rätt klassning av mina artiklar då? Så jag kan göra en analys och massuppdatera och sådana saker. Så det finns mängder med sådana här rapporter. Och de sätter man på sin dashboard så de larmar, eller så går jag in och öppnar dem och tittar på dem med jämna mellanrum då. Så man skulle kunna säga så här, om alla algoritmer fungerar, alla leveranser fungerar för leverantörerna, då behöver man i stort sett inte göra någonting, utan då fungerar allting med automatik. Men så fort det blir någon liten avvikelse eller någonting sånt där, då får man med sina rapporter. Och det är det du ska titta på som inköpare. Precis. Och vi ska inte glömma heller att algoritmerna ger en forecast. Vi själva går in och justerar där vi vet att vi ska ändra någonting. Vi ska satsa på vissa produktområden och så vidare. Så att det ska vi jobba med löpande. Och så fort vi avviker ifrån planen så skriker systemet till då. Och potentiella problem, källor. Att säga. Men då om man till exempel ska öppna upp ett helt ny kategori, man ska ta in ett helt nytt sortiment, då får man börja från scratch och så får man bygga upp den här historiken under ett par års tid och sen så börjar man trimma in systemet, eller hur går det där till då? Ja, då tar man och hittar liknande artiklar om det går, eller man tar en artikelgrupp. Det beror på vad det är för artiklar och så ärver man den historiken så att man får en forecast. Är det helt nya artiklar och man inte har någon historik, då planerar man det manuellt. Och det kan ju vara så att vi ska prova med den här artikeln. Vi köper in 1000 stycken och vi tror att vi ska sälja under 3 månader. Då lägger vi det i planen och så jämför vi och ser, gick det som vi hade tänkt oss eller inte. Just det, då gör man precis som man gör en promotion. Man lägger in en manuell plan och så baserar systemet emot den. Och ser vi då att försäljningen drar iväg, då kommer det larma för att den har varit mer populär än vi trodde. Eller så blir det liksom bara en hyllvärmare som ligger där. Ja, och i båda fallen så kommer den att varna och säga att det är inte som du har tänkt dig. Upp eller ner. Ja, men härligt. Du nämnde tidigare att man kan läsa den här datan från massor med olika källor. Och naturligtvis så från Microsoft Dynamics 365 Business Central och Finance och Supply Chain har ni ju kopplingar färdiga. Ja. Och vad jag förstår också sen de här inköpsförslagen, de läggs tillbaks in i affärssystemet och blir inköpsordrar som man sen beställer via leverantörerna då. Precis, och sen när leveransen kommer man ju inleverans mot de här ordrarna i Business Central eller NAV. Så ser ju vi det och kan mäta då leverantörsprecisionen. Kom det in time in full? Så att vi kan agera på det. Vi kan ju dels prata med leverantörer, men så kan vi då också börja beställa tidigare om det svajar med leveranstid eller öka kvantiteten och sådär. Om det svajar med antalet som de levererar då. Just det, så ni har en ganska bra ledtidsberäkning på varje leverantör, hur det sett ut historiskt sett där och kan föreslå när i tid man måste beställa grejer för just den här leverantören. För att, den har inte 3 veckor utan det är 9 dagar brukar vara normal leverans där, då vet ni det. Men de kan vara i värsta fall kanske vara 12 dagar eller någonting sånt där då. Ja, och vi bevakar de här ordrarna som ligger i Business Central. Och det kan vara till exempel att man inte har fått en orderbekräftelse. Att vi har inget bekräftat datum till exempel. Eller de har bekräftat kvantitet och så vidare. Då ser vi det och så säger vi, kan vi larma om det också. Att de här ordrarna får du berätta för dina leverantörer att de får bekräfta helt enkelt. Det är dags nu. Har ni några funktioner som man kan kommunicera direkt med leverantörerna? Eller är det ta ut rapporter och skicka till dem med leveransprecision eller sådana saker också? Eller? Det här är ju webbaserat så vi kan ju skapa vyer som vi var inne på här, de här olika vyerna och de kan vi så att säga dela med andra
specifika användare eller användargrupper. Det är samma teknik som vi använder om vi vill få in vad säljare tror om sina prognoser och så vidare. Så kan man då filtrera ut, den här säljaren kan bara se de här kunderna och bara planera för dem. På samma sätt kan vi göra med en leverantör då, kan bara se sina artiklar då. Just det. När vi pratar om supply chain och trender, vad är det vi ser för någonting som händer runt om i världen just nu? Ja, vi ser dels det här med att det är snabba förändringar då. Och vi ser också hur man jobbar på inköpsavdelningar med det här. Dels är det ju att mycket automation. Man måste komma ifrån det här att det är mycket manuellt jobb. Att man har olika datakällor, man har olika system, man jobbar med Excel och så vidare. Har man ett sammanhållet system så kan man agera mycket snabbare. Och man kan få mycket mer tid över för att hantera problemen. Ett system kan ju inte hantera alla typer av problem. Men däremot så kan man vara snabb att planera om. Och man kan ta bort mycket onödigt jobb. Ska jag ändra en plan så ska jag inte behöva gå in på väldigt många olika ställen och ändra. Utan jag ska snabbt kunna justera till och ändra parametrar och så vidare. Just det. Om man tittar på andra sådana inköpsplaneringssystem som finns, vad är det som gör att AGR är så specifikt och att man ska välja just det systemet? Jag skulle säga att dels att vi har alla de här bitarna i en sammanhållen, från forecast, planering, inköp, avvikelserapporter, analysrapporter och så vidare i en sammanhållen lösning som man verkligen kan jobba tillsammans i den. Sen är det flexibiliteten. Vi får ju väldigt bra feedback från användarna att vi är användarvänliga, men det ligger mycket i flexibiliteten. Att man kan se den vy man vill se oavsett om det är planering eller det är orderläggning. Jag kan se den informationen jag vill se. Alla måste inte se likadant ut. Och sen har vi de här snabba förändringarna. Då behöver jag snabbt kunna förändra mitt sätt att jobba. Där är vi väldigt starka helt enkelt. Just det. Vi har lite frågor här och någon som frågar om en ROI när man investerar i AGR. Vad är det för return of investment på en sån här lösning? Ja, under ett år i alla fall, ofta kanske ett halvår. Vi har ju två olika typer av, eller vi har två varianter av samma lösning. Vi har en som heter Enterprise, den är fullt så att säga skalbar och man kan anpassa den åt alla håll och kanter. Där ligger implementationstiden på någonstans 4 till 9 månader, någonting sånt. Det beror helt och hållet på hur stort och komplex organisationen är. Men sen har vi också gjort en paketering av samma lösning som heter Essentials. Den riktar sig till Business Central framför allt. Ja. Och där är man igång under en vecka. Och då ingår allt i ett paketerat pris. Det är bara en månadskostnad man betalar. Man betalar ingenting separat för implementation och sånt. Och då ingår support och integrationen och uppgraderingar och allting då. Så det kan ju vara ett bra sätt att snabbt komma igång till en låg penning om man har väldigt kort återbetalningstid på det och utan risk då också ska man väl säga då. Det är en månadskostnad som man riskerar så att säga. Ja, och vad jag förstår då också det är att minskad inköpsadministration, bättre sammanhållning på så här, informationsflöde med säljarna, minskat lagerkapitalbindning och högre servicegrad. Det är de här bitarna man tjänar på att ha ett bra inköpsplaneringssystem då. Ja, vi drar alltid ner lagernivåerna och därmed också kostnaderna för liksom lagerhållningen då. Sen ser vi också att vi ökar servicegraden och vi ökar fullprisförsäljning. Vi minskar reor och sådana här saker. Att man får rea ut sina saker. Så att det är många delar vi faktiskt hjälper till med för att förbättra marginalerna då. För verksamheten så att säga. Finance brukar vara glada.
Men jättemycket tack Petter för all värdefull information. Och vill ni veta mer så kan ni titta på vår webbsida och där finns mera länkar till information runt AGR också. Så att har ni frågor eller funderingar, hör det till mig eller till Petter så svarar vi på era frågor. Och så tackar vi så hemskt mycket för att ni har varit med idag. Tack! Tack ska ni ha.